varmt välkomna hit till Göteborgs Storkyrka idag till lördagsmusik. Både välkomna ni som sitter här i kyrkan och ni som ser streamingen hemma vid eller någon annanstans. Vi följer Folkhälsomyndigheternas riktlinjer om 50 i rummet och det försöker vi hålla ganska noga på naturligtvis. Och i den leden så ber jag er alla att om ni av någon anledning behöver lämna kyrkan så gör det via den västra porten, inte genom ljuskapellet, där är det låst och stängt. Så genom den porten. Och nere vid den porten kan man också så småningom lämna en kollekt om man inte vill swisha det. Swishnumret står i programmet och ni som tittar hemma kan också se det i er ruta på det sättet. Så välkommen att ge en kollekt till vår verksamhet. Vi kommer att imorgon ha gudstjänst klockan 11 och klockan 13. Klockan 13 kommer det vara streamad, inte klockan 13. 11 kommer det vara streamad, inte klockan 11. Nej, nu tar vi om det här från början. Klockan 11 kommer det vara streamad, men inte klockan 13. Så är det. Och så kommer vi nog ha det ett tag också att vi kommer att ha, men från nästa söndag troligtvis högmässa från den 30:e, inte bara gudstjänst. Så välkommen imorgon 11 och 13. Dagens program är Beethoven 250 år och det är väldigt roligt att få hälsa Hampus Linderholm och Mats Jansson här som ska spela två sonater. Under, tror jag från det var i höstas vi började med en serie, eller om det var i våras, men vi kommer i alla fall att gå igenom alla Beethovens sonater för cello och piano. Och det här är ett led i den delen. Ni som följer vår sändning härifrån kan också klicka på en länk som heter Lördagsmusik i Göteborgs Storkyrka om inte programmet som spelas kommer upp i alla fall. Varmt välkomna! Välkomna hit, det ska vi säga, både till den välfyllda kyrkan enligt alla konstens regler i detta lite konstiga samhällsklimat eller världsklimat vi lever i. Beethoven 250 år är ett sånt där jubileum. Man kan ju fundera, nu är det jubileum, nu ska vi spela den här kompositören, vi ska sätta fokus på den eller henne, han eller henne. Men Beethoven hör nog till de kompositörer vi aldrig kommer att sluta spela eller sjunga. Och en också av en av dem som förekommer kanske mest flitigast på konsertprogram, både i kammarmusik och i orkestersammanhang. Han gjorde för cellon det Mozart gjorde för violinen. Han frigjorde den från pianistens vänsterhand och att vara endast nere i de lägre regionerna genom sina 5 sonater och 3 variationsverk. Det började redan 1797 i Berlin när han skrev de 2 första sonaterna. Och här börjar han frigöra cellon på ett sätt att han lyfter upp den. Han ger melodier till cellon och lyfter upp den i ett kanske mer sångbart läge. Även om i de första 2 sonaterna så är det nog fortfarande så att pianot dominerar. Och det kanske inte är konstigt att de kallades. Det var ju vanligt på slutet på 1700-talet. Det var pianosonater med ackompanjemang av en cello. Sen kom Adursonaten. Det här var 1797. Sen 1808 kom Adursonaten. Och här har han nu lyckats faktiskt att ge jämnbördig viktighet till instrumenten. Cellon börjar, presenterar hela första satsen, hela första temat. Och bara det är ganska unikt. Men här får de långa temana ligger antingen i cellon eller i pianot. Och det finns inte så mycket av en dialog på mindre motiv. Det kommer vi till nu i de här 2 sista sonaterna han skrev från 1815 som ni ska få höra nu. Där är det helt jämnbördigt. Man delar på teman, man startar, den ena instrumentet startar ett tema, det andra slutför, tvärtom. Även här i C-dursonaten som ni ska få höra först börjar cellon helt ensam. Beethoven ville först kalla den här sonaten C-dur för fantasisonaten.
Han har ju haft det där förut, hans opus 27 där den kända månskenssonaten är, kallade han för sonat som en fantasi. Sonata quasi una fantasia. Och här är det återigen fantasisonat. Han ändrar på väldigt många saker. Det är två delar egentligen. Även om det kan stå fyra satser så är det två delar. Det är en lång, långsam andante inledning och så kommer allegrot som inte står i den tonart det borde göra enligt sonatens alla regler, utan det står i parallelltonarten. Så huvudtemat är en annan tonart än C-dur. Så de här två första hör ihop. Sen kommer adagiot som också är som en långsam inledning och en liten övergång där han går tillbaka till första satsen innan det mycket, ja, ska vi säga, briljanta och uppsluppna avslutningssatsen kommer. Så först C-dur-sonaten ur opus 102. Thank you.
Thank you.
Den första av de två sonaterna, opus 102, skrivna sommaren 1815, den i C-dur. På Beethovens första önskan, även fantasisonat. Så kommer då den sista sonaten av de fem och den andra sonaten i opus 102, skrivna i samma tid som C-dursonaten. Och här blir det nu för första gången en riktig långsam sats. Både de första två sonaterna och A-dursonaten har, och C-dur också, har någon slags olika längd på introduktion som leder in till huvuddelen av de delarna av satsen. Men här kommer det en sonat i tre tydliga satser. Också här mycket mer av, jag vet inte om jag ska kalla det lite snällt munhuggande snarare än att varje instrument får presentera färdigt temat. Lite så där att när det rör sig om musik eller opera, som om det inte skulle vara musik, så är det möjligt att prata i mun på varandra, vilket man givetvis inte kan göra utan musik, för då blir det helt oförståeligt. Men med musikens hjälp går det faktiskt att göra det. Och det finns en del, det fanns väldigt mycket av det i den här C-dursonaten, det finns också en del av det i D-dursonaten som ni ska få höra nu. Särskilt i den sista satsen som sticker ut. Tillsammans med pianosonaten i A-dur, opus 101, den har ett lägre opustal men skrevs kort efter de här två sonaterna, opus 102, skulle man kunna säga att Beethovens
sista kompositionsstil, eller sista del, de här tre olika delarna av hans komponerande liv börjar. Och den sista satsen fick väldigt mycket kritik. Och det är en fuga, och den spelades inte särskilt ofta. Det var nästan bara A-dursonaten som spelades under Beethovens levnad. Det var den som var favoriten. C-dur också, något av de första. Men D-dursonaten, nej, den här fugan, det var bara fult. Och de förstod inte hur man skulle kunna sätta ihop två instrument. Och det skulle låta så fult. Och en del skyllde på att han inte hörde det själv och var döv. Vilket jag inte tror på överhuvudtaget. Jag tror han hörde precis det som stod när han skrev i noterna, oavsett om man hörde det i rummet eller inte. Men det har en fuga, och den här sonaten har ju fått lidit lite på grund av den, att man ser liksom inte. Men det här är ni ju inte ensam om. Adelsonaten, pianosonaten, opus 101 har en fuga som sista. Givetvis hammarklaversonaten. Vi har opus 110, den näst sista pianosonaten. Vi har fuger i flera variationsverk, för att inte tala om då det sista pianoverket, Diabelli-variationerna. Vi har Missa Solemnis. Vi har alltså väldigt mycket av fuger som kommer hos Beethoven vid den här tiden. Große Fuge förstås för originalfinalen i hans B-dur-kvartett, som sen ersattes med en annan. Men den också en av de transkriptioner som Beethoven själv gjorde till fyrhändigt piano är just den här Große Fuge. Men det hör inte riktigt till den här cellosonaten jag pratar om just nu. Så att här kommer då den sista, och det är faktiskt också det sista som Beethoven skrev för just solocello och piano. Det är ju inte bara det att han utvecklade cellons roll i de här sonaterna och variationsverken. Det började ju tidigt. I orkesterverk började han ge huvudteman till cellostämman. I stråkkvartetterna så småningom började han lyfta upp den och ge mer och mer av melodiskt intressanta saker för cellon. Så här kommer då Beethovens sista bidrag till cello- och pianolitteraturen. Thank you.
Thank you.
Thank you.